Ska du beställa mat? Ja. Okej. Burger King då. Burger King. Chuck Norris. Jag skulle vilja beställa en Chuck Norris sallad. Ursäkta, vad sa du? Chuck Norris sallad. En kycklingsallad. Med plusmeny. Två stycken kycklingssalladmeny. Ah, nej, inte kyckling. Inte kyckling. Nej. En Chuck Norris med plusmeny och sallad. Du förstår? Du kan komma fram till lucka 2 så kan jag ta din beställning där. Du inte förstår. Du förstår. Ja. En sallad Vi hör lite dåligt. Så att om du kommer fram i lucka 2. med sallad. Med kyckling. Och ta kyckling. En kycklingburgare. Du förstår inte. Jag åker Max. Okej. Sen McDonalds. Sen Burger King imorgon. Det är så jävla CP. Jag åker Max. Och vi fan, de kommer fan efterlysa oss snart. En Chuck Norris. Säg det till kameran, en Chuck Norris. En Chuck Norris med sallad. Det här blir fan YouTube lätt. Ta bort det där.